Så där, då vet jag att sinus A är lika med 0,6 och jag ska bestämma cosinus B plus C. Om jag ritar upp en triangel lite snabbt och försöker göra den spetsvinklig. Så där, och kallar den för A, B och den för C. Så vet jag det att vinkelsumman i en triangel, den är alltid 180 grader. Alltså vet jag att A plus B plus C är lika med 180 grader. Alltså måste vinkeln B plus C vara lika med 180 grader minus vinkeln A. Och då ser jag då cosinus B plus C är lika med då cosinus. Så skriver jag om B plus C som 180 grader minus A. Så. Och så sen så använder jag den här omskrivningsformen då. Cosinus 180 minus A som är det där. Så då får jag cosinus 180 grader gånger cosinus för A plus, och så sen har vi då sinus 180 grader gånger sinus för A. Det där är lika med minus 1 och sinus, det är lika med 0. Så allt det där försvinner och kvar här då får jag minus cosinus för A. Så cosinus för B plus C är lika med minus cosinus för A. Okej, men hur kommer jag närmare en lösning om jag vet det här då? Ja, då får vi titta på trigonometriska ettan. Sådär. Som säger det att cosinus för en vinkel, vi kan kalla den för vinkel A i kvadrat, plus sinus för en vinkel A i kvadrat, alltid är lika med 1. Och då så har vi då att jag vet att sinus A, det är lika med 0,6. Så jag får då cosinus för A i kvadrat då, plus 0,6 i kvadrat, det är lika med 1. 0,6 i kvadrat, 6 gånger 6 är 36, så jag får att cosinus för vinkeln A i kvadrat plus 0,36 är lika med 1. Så cosinus för vinkeln A i kvadrat är lika med 0,64. Och det gör det att cosinus för A är lika med roten ur 64. Och det är lika med 0,8. Så jag vet att cosinus för A är lika med 0,8. Så då kan jag ersätta cosinus A med 0,8. Alltså det här är lika med minus 0,8. Så svar. Cosinus för vinkeln B plus C är lika med minus 0,8. Sådär.